Ja, nu finns en film som visar polisernas våldsamma ingripande i Rinkeby ännu tydligare, som först publicerades av nyhetsbyrån Järva. Två poliser syns som turas om att utdela batongslag mot den liggande mannen som försöker skydda sig med armarna. Nu är de poliserna omplacerade i avvaktan på utredning. Ingripandet ägde rum under tisdagskvällen och startade med att två män i en bil smet när polisen skulle genomföra en kontroll av dem i Kista. Bilen har för kommit i flera narkotikaärenden, rapporterade TV4 Nyheterna. Biljakten fick dock ett abrupt slut när den flyende bilen körde in på en återvändsgata i Rinkeby och där våldsamheterna utspelade sig. Männen frihetsberövades män fick lämna polisstationen efter förhör.